Tjenare och välkomna tillbaka till Egg Wars. Idag spelar vi Area 51 med Ice Bear och Lyktan. Hej! Och alla har valt kits. Japp. Jag har inget kit. Bra. Ja, du kör. Hej. Okej då, okej. Okej. Jag tror det finns två Iron på den här. Jag vet inte riktigt var, men... Okej. Okay. Jag går runt och kollar lite. Det var ett tag som vi körde Egg Wars, så att... Jag har inte kört på jättelänge. Nej. Hej. Det var typ en månad sen. Jag vet inte hur det hände, men... Det är många som har sagt det nu ett tag, så det är bra att ni påminner. Hopp. Jag sätter igång en tredje generator. Ah, okej. Okay. Kanske är lika bra, jag vet inte. Jag börjar skydda ägget, eller ska vi ruscha? Aj, ska vi ruscha på några? Begin ägget i berget. Ja, jag vet. Det är skitbra, för då... Du hittar dem inte. Nej. Så. Och de har typ ändrat ljuden lite. Mot oss. Vart då? Okej, okay, ja men vi tar honom. Om du tar hand om honom så tar jag hand om ägget. Jag har en med block. Ja, bra. Ja, men du kanske behöver lite. Så spara lite bara. Jag bygger en bro. Slår ner honom när han kommer. Okay, eller hur? De, om ni lyssnar på ljuden sen. De är typ lite annorlunda. Jag vet inte om det är någonting med 1.10. För jag vet att de har ändrat massa ljud. Men jag tror inte de har ändrat så här pick-up-ljuden. Ja, men lite. Men såhär, blixten på ett annat också. Lyssna. Shit. Rip, röd. Ja, det där lät annorlunda, I think. Det låter mycket verkligare. Men de ändrar ju regnet, eller hur? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Vad är för mig då? Ingen koll. Nej. Varför väntar du dig? Okej, okay, men ägget är lugnt. Ska vi ruscha lite då? Ska vi börja lite armor och ett svärd kanske. Det var kan man köpa för guld. Ja. Oh, nice. Köp bra svärd. Vi kan rusa jag på. Jag köper iron. Nej, vänta, jag kan köpa sten åt dig. Shit. Okej, okay, ja, gärna. Jag har redan köpt. Men visst, det var schysst. Men det känns som att jag ska falla genom golvet. Ska vi gå på dem som gick på oss? De kommer nu. Det jag måste köpa armor. Gör det, jag tar det här. De lär ju inte ha bow än så länge, så det är lugnt. Ja, kom, skynda dig. Jag går på dem nu. Fan pick. Jag går runt för att ta deras ägg. Tror inte de har sett mig. Jo, de har sett nej, mig. De har... Skit. Jag skulle bara... Oh shit. Inte... Jag klantar mig lite där. Yes. Okej. Kommer med pickaxe. Döda den. Skitbra. Här. Shit, han har iron svärd. Va? What? Nej. Va? Det var någon som gick över. Det var någon som gick över till oss. Skit. Akta bakom dig. Så. Jag ska hjälpa dig. Nej! Okej. Okay. Fegisen sticker iväg. Jag kan inte komma ut. Åh! Han går runt. Nej, shit, han är ju bra svärd. Nej! Jag spammar. Inte bra. Inte bra. Ja just det, man ska inte spamma. Nej, man ska inte spamma. Nej, det ska man inte. Så, jag är säker här. Iceberg, ta lugnt. Jag kommer. Ska försöka rädda dig. Bra, han åkte ner. Jag ska försöka komma hem. Jag tänker inte stå i mitten om vi inte har något ägg. Så. Jag tänker inte stå... Nej, det kommer någon... Han kommer här, han som har tagit vårt ägg. Vad gör han? Ta han bort den. Mina fegis. Springa mot oss nu. Awesome, alltså. Nej, han är på våran ö och tog bort våran... Åh, jag hänger med en block. Har du block? Jag är på våran ö! Jag tar honom bakifrån! Ja, kom igen. Skit. Om vi distraherar honom. Det här kan bli asbra. Det här blir asbra. Hej då! Skitbra. Filming mode, oh my god. Filming mode aktiverat! Nej, jag tyckte F1, vet som man skulle säga. Ser det bra. Nu blir bara stora, bara glödde bara. Jag har 22 diamonds, vart är DIA-generatorn? Den ligger typ uppe på taket, det suger. Var? Taket. Här uppe, där uppe ligger den. Vart? Vi kan fixa en riktig gång dit. Vart då? Där uppe, okej. Okay. Jag har jump boost fortfarande, så jag tar mig upp dit nu. Bra. Okej. Okay. Nej just ja, det där var min jump boost. Nu kommer jag inte få tillbaka den för de pajar vårt ägg. Jag köper en bow nu så vi kan skjuta ner folk som försöker komma. Gör det.
För vi måste ju vara lite... Låt... Lyssna bara på pick-up-ljudet. När jag får den till diamond. Jag får lite ljud. Det låter alltså annorlunda. Jag lovar. Okej, jo, dit vi gick, de är helt ute va? Det var gröna av dem i dalen. Jag går mot mitten typ. Oh shit. Jag hörde. Okej. Okay. Har du pilbågen? Jag måste fixa. Står nära. Var? Ja, mot gråas. Okej, okay, ja, vi tar honom. Eller, nej, nu springer tillbaka nu. Okej, okay. Jag har inte ens, alltså jag håller på att köpa grejer. Vänta, va? Hur kunde jag äta två golden apples? Jag håller på ett. Så där. Vi behöver mat. Vi går och tar dem. Ice, du har ju pickaxe. Var försiktiga. Inte. Ja, det är det. De har inte, de har inte gått in i mitten. De suger. Ja. Okej, okay, du tar dem. De har inte ens kvar sitt ägg, hallå. De suger verkligen. Ja, det var inte svarta som var då. Men det var en svart som kom härifrån. Åh, där fick jag en ganska bra hits alltså. Vänta, är det, vilket lag är det här? Jag det här tänker köpa en stenyxa. Alltså. Orange, de är döda. Ja, det var han som attackerade oss. Var det inte orange? Det är bara Blacks ägg kvar. Vänta, var det orange här? Detta var han. Men det var det med, som attackerade oss in. Ja, precis, det var orange. Det är bara Black som har kvar sitt ägg. Mm. Vad dum jag sa precis, ja det här är orange. Och så du bara, var det inte de som kom? Jag bara, ja, var det verkligen de? Jag glömmer bort vad det var, förlåt. Okej. Okay. Vår DNA-art aktiverad. Japp, level 1. Vi skulle kunna dra och... Hur mycket behöver man för att uppgradera den? 10. Jag uppgraderar den snart till level 2. Okej. Okay. Jag vill köpa full armor. Ge mig en till. Vad kan jag få guld? Ja. Jag är noob. Köpa pilar, köpa chainarmer. Nej, ja, men jag väntar tills jag köper D-armor. Ja. Jag ska köpa svärd istället. Okay, alltså armor är inte... Pick. Jag vet inte vad som är bäst. Jag köper en stenyxa. Ja, jag uppgraderar den. Ja, till level 2. Okej, okay, bra. Köp inte armen utan uppgraderar den till 3 först. Ja, det är värd. Man uppgraderar den. 25. Det här, jag har två diamonds om någon vill ha. Jag kastar upp marken. Jag kan hämta den. Okej. Okay. Jag borde köpa en bättre pickaxe. Mycket guld finns det. Nej, jag köper den dåliga. Jag kostar... 3 bara. Guld. Okej, okay, jag går in mot mitten. Eller ska man rusha på ett lag som är där borta? Var försiktig. Nej, jag sätter på högre render distance, så. Ibland dör du säkla många gånger. För att de går säkert på dem, de försöker ta deras ägg. Vadå? Ja, det var inte samma snubbe. Nej, jag tror... Nej. Jag tror purple är för att... Ta bort Black. Jag tror det var samma snubbe. They are going for it. Okej, nu. de är som ett team, de är som squad, de har samma sak. Vadå? Kolla deras namn, de som är Black. Ja, Knight och Queen. Finns en kung också, eller? Chris, Knight och Queen. Ja. Det är Dream Team. Dream Team. Dream Team, precis. Jag tar upp lite diamonds här. Jag behöver 3 till nu. Nu ska vi se, jag ska köpa bow för, vad kostar den? 12. Sen svärd, det kostar också 12 va? Ja. Och så pickaxe kostar 10. Då är vi redan uppe i 26. Nej. 24. Jag uppgraderar den här. Ja, oh, till och med 34, förlåt. Nu tänker jag helt dumt här. Och sen så armor kostar 20. Det är 20 för full, va? Ja, och då... Fast nej, du ska inte köpa helmet. Den är inte så mycket bättre än chain, tror jag, fortfarande. Nej. Eller de har ändrat det lite i 1.9, men... ja, du fattar. Nu ska vi se, vad blir det då? 54 ska man ha. 54 diamonds. Så jag är klar för hela setet, egentligen. Vänta, har du skaffat så mycket diamonds? Ja, jag är i mitten. Ja. Men finns inget guld här? Där finns det guld. Bra. Plocka med lite extra. Ja, precis. Diamonds eller vadå? Jag kommer till dig. Så står vi där tills men, jag nej, men det behöver du inte göra. Jag har... Men jag behöver... Okej, ja, men då. Du kan få mina annars. Eller hur mycket ska du ha? Jag ska ha till armor och svärd och sånt. Eller yxa är ju bättre, men...
Jag kan ha... Nej, jag har inte tillräckligt för det. Åh, oh, jag skulle köpt äpplen först. Innan jag kom. Fuck. Det är man där. Ja, jag drar nu då. De här måste vara höglevlade, ja det är de. De andra som är kvar lär vara ganska bra kanske. Du får säga till om någon springer mot mig. Jag tror Lila är rätt bra. Jag tror inte svarta är särskilt bra eftersom de dör hela tiden. Ja, jag ser det. Även om de har sitt ägg kvar. De måste ju ha någonting som gör att deras ägg inte är taget än. Där vi är blå, ja. Ja, så är det bara dem som ruschar. Där drog han Chris också. Ja, varför jag sa det. Jag har jättemycket järn om de bara. Jag har det också, jag köker det. Jag har typ en och en halv sack. Så jag köper grejer nu. Jag köper en pilbåg. Då ska vi köpa punch. Punch är bäst. Ja, om du inte har överskott med diamonds. Då köper jag power bara för att ni sa att... Men punch är bättre. Nej. Punch är fortfarande bättre. Punch är bättre om vi ska skydda oss liksom och folk springer på en bro där man kan skjuta ner dem. Ja, precis. Men då är det liksom... Skjuter jag de låga som skjuter dem iväg. Det är jättebra taktik. Vad funkar bäst nu? Team. Åh, nej. Sådär. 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 Okej. Okay. Sen ska vi ha... Alltså, det känns som att de kommer backstabba mig just nu. Fast det känns som att de kommer backstabba mig. Jag står här i mitten. What? Jag är klar igen. Fett läskigt. Typ. Jag har inte stack damage till. Det är en svärd kostnad. Kostar 12 diamonds. Behöver du diamonds? Nu vågar jag inte vara här mer. Nu just sticker jag. Jag ska köpa bästa picken bara. Hej då. Jag står här och bara tar det. Så. Så. Jag har 54 diamonds till. 54. Oh shit, varför bygger jag mig där ute? Hallå. Ska man köpa Nordköp? Redan? Nej. Ni måste ha bästa grejer först. Vad har du för grejer, Ice? Har du bästa pickaxe? Ja. Allting, men då är du klar typ. Ja, jag har läderarmor här, hej. MZ, mate. Men hur mycket diamonds har du då? Ingen aning. Jag ska gå och köpa saker nu. Ja. Jag är hemma! Hallå! Okej, ska vi toppa in i vår bil? Oh shit. Va? Kan vi toppa in i vår stora bil som står? Ja, just det. Vi gömmer oss i bilen och så shit, hoppar vi ut. När de kommer. Hoppa på dem. Okej, okay, så... That was bullshit. Jag tror de precis tog typ purple. Oh, man kan hoppa in i bilen. Behöver du mer diamonds? Nej. Bra. Sen köper jag Nordköpet. Gör så. Nej, jag kom in i bilen. Men jag kommer inte ut. Måste vara mer diamonds. Så, jag fick precis en stack. Oh my god. Nice. Nice. Nej, titta fönstret. Va? Du kom in. Gick det? Du måste väl öppna dörrar. Vet du, Nordköpet kostar ju bara en halv stack, hallå. Gör det. Ja, vill du också ha det? Då har jag också råd med. Ja, men då... Ice, här. Ja, hej. Nej. Då köper jag ett notch. Är det någon som har massa guld över? Jag har en och en halv stack. Tänkte mig alltså, att köpa lite mer apples. Jag köpte 16 stycken. Jag köpte 32, här Bobson. Jag har 8 stycken så vi behöver inte ge mig alla. Okej, vänta, jag delar upp det på 3. Och så gör jag sådär. Det är lugnt. Här. Ta dem. Och Icebear, ta dem. Och de. Oh my god. Låter bra. Okej. Okay. Yeah. Nam. Vanliga äpplen är ju ganska bra nu i 1.9 PvP. Vanliga äpplen? Ja. Alltså, ja, golden apples, ja. Ja, vanliga golden apples. Och lägger den i höger hand eller vad? Vänster hand eller? Ska vi gå döda lite folk nu då? Ja, vi går till svart. Okej, okay. Vänta, jag ska bara köpa lite fler pilar. Pilialar. Det är lugnt, vi kan gå, vi bygger oss via den här. Eller hur, vi bygger oss från... Men jag hade Sirana. En... Jag köpte den. Biki. För jag tycker att annars måste vi gå runt och sen så vet du det... Ser de oss och så blir vi nedskjutna och så dör vi. Ja, typ. Precis. Där har vi det redan nedskrivet liksom. Ja, fast det står ingenstans. Nej. Ja. Oh, snyggt snackat. Vi bygger oss direkt till deras...
Gör så. Oj. Bygger du det? Så jag kollar jag som... Bygg du, jag vill inte dö. Ja. Bra. Jag står här. Bara rakt deras ägg direkt. Det är onödigt att ha flera personer ute på bron där man kan bli nersnipad. En av deras sprang iväg nu. Varför bygger du rakt? Börjar svänga, hallå? Men hallå, vi ska till deras ägg. En center. Eller vänta, de har inte... Jo, de har kvar sig ägg. Ah, okej. Okay. Så det är, jag trodde inte att det var den här vi skulle till. Eller där. Jo, det här är svart. Ja. Okej, ser de mig? Nej, de nej, har inte de sett är oss. Inte ens här. Eller gör de? De brushar bara ut. Oh, shit! Ta honom. Ta honom. Ta honom så hugger jag. Döda honom. Kom igen. Yeah! Ja! De är dödens. Hallå där, bitches. Här kommer hon, Queen. Oh shit, vad hon fick in slag faktiskt. Shit, mycket hon skadar. Eller, egentligen. Fuck. Så. Ja, vi missar. Ha, jag tog dem. Han sista var mid. Ja, den sista sprang mid. Den sista sprang mid innan vi attackerade dem. Okej. Okay. Så han kan vara en bit bort. Knight-snubben, ja. Ja. Ja, han kan well vara bort. Shit. Well shit. Backstab. Portal. Han sprang mitten. Ja, han kan vara vad som helst. Jag tar med bow. Försöker. Vi behövde verkligen inte samla upp så där mycket grejer. Fast alltså, om vi inte hade lyckats kommit så där. Lyckades de få död på alla lila? Ja. Vänta, kan jag få ta honom? Kan jag få ta honom? Nej. Jo, nej, snälla. Jag ramlade ut. Kill steal! Nej. Seriöst. Hörde han bara, can we one we... 1v1. Jag trodde den sträckan var helt rakt. Ja, oh, för säll. Alltså, det hade bara varit en som kunde döda honom så. Woohoo! Och det blev liktan. Congratulations, liktig meister. Ja. Yes. Ja, men det var allt för den här videon. Hoppas ni gillade den. Lämna gärna en like och en kommentar så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då. Hej då. Ha det. Ha det.